En pigg 100-åring gratuleras. Statens järnvägar. Låt oss göra en återblick och förflytta oss just 100 år tillbaka till den tid då det begav sig och loket prins August hade det höga nöjet forsla adel, präster, borgare och bönder genom svenska bygder. Den gamla goda tiden heter det visst numera. Här skriver vi 1956. För första gången utgår vaktparaden från centralen. SJ jubilerar genom att sända sitt driftsvärn som högvakt till konungens slott. För att få upp en precisionsbyggd riktantenn till fabrikstornet 109 meter över havet måste LM Ericsson ute i Midsommarkransen anlita en Sikorsky-helikopter. Antennen väger 600 kilo och kunde inte forslas upp i småbitar. Den kolonistugestora pjäsen är ett sådant precisionsarbete att det på 2-3 meters längder inte tillåtits större avvikelser än en tjugondels millimeter. ...700 kilos lyftförmåga har helikoptern, så det fanns inte stor marginal. Men piloten och flygkaptenen Nils Gunnar Grimskog klarade uppgiften trots skyttigt väder med besvärliga snöbyar. Göteborg har fått Sveriges största och ett av Europas modernaste badhus, Vallalabadet, som kostat 10 miljoner kronor. Det är märkvärdigt hur vår andra stad fungerar som första i flera avseenden. I taket över simhallen sitter tre ringar ur vilka ett milt vårregn kan strila ner. Därmed avkylande hallen om det skulle bli allt för varmt. Vallalabadet är ett demokratiskt badhus. Där finns bara en klass. De tre prisklasserna betingas av olika omklädnings- och vilomöjligheter, ligghytt, sitthytt och klädskåp. Bassängvattnet ska hålla en temperatur på 22 grader och en salthalt på 0,8, det vill säga inte mer än bräckt för en äkta västkustbo. Arkitekt Gustav Samuelsson betraktar med tydligt välbehag sitt verk. Och det kan han göra med gott samvete. Göteborg har fått ett finfint bad att löga sig i under den tid då det är lite för kallt kring de härliga klipporna. Vid invigningen talade statssekreterare Torsten Henriksson. Hallen var givetvis fullsatt, vilket innebär att nära 1200 personer bänkat sig runt kakelgrytan och sådär 500 radat upp sig på stående fot.
Vi är i trängande behov av olja. Det är ett kallt faktum. Varje oljelastad båt är därför hjärtligt välkommen. Utanför Loudden i Stockholms hamn ses här amerikanska tanken Suhail med 27 000 ton olja, rekordlast för lossning i huvudstaden. Vid kaj ligger redan norrmannen Knut Knutsen med 23 000 ton. Också det är en ansenlig kvantitet som krymper vid vetskapen om att vår årliga oljeförbrukning ryms i cirka 400 fartyg av den här storleken. Från Skansen har en trana seglat iväg för att ta sig en titt på den långväga gästen. De 27 000 tonnen kommer nämligen från Venezuela. I den hårda blåsten tog det sin tid att få fartyget in till kaj. Annars anses oljehamnen vid Loudden för en av de bästa i världen. Den igenkorkade Suezkanalen har satt spärr också på kvicksilverpelarna i våra våningstermometrar. Låt oss alltså hoppas att många bjässar i klass med Knut Knutsen och Suhail tar sig hit på andra vattenvägar.